Hej, det här är en video som jag normalt sett skulle ha gjort på engelska och den skulle ha varit på min YouTube-kanal Good Talk. Jag länkar till den kanalen i beskrivningen om ni vill se på den typen av videos. Ikväll var jag i Köpenhamn och jag var på Big Screen världspremiären av Iceman, en dokumentärfilm om en dansk kille som bestämmer sig för att göra en Ironman på Antarktis. Anledningen till att jag vet om detta är att min favoritkanal Yes Theory har då producerat den här filmen tillsammans med dansken Anders. Jag har ju följt Yes Theory under många år och det var häftigt att vara i rummet med massa andra människor som också följer den här kanalen och som har den här känslan av seek discomfort, att på något sätt försöka göra sig själv och sitt liv bättre genom att möta sina rädslor för att växa som människa. Det var en häftig känsla. Jag hann också prata med Matt, en av killarna från Yes Theory, lite kort. Vi pratade om det här att dels vad de gör och har gjort på sin kanal och i sin podcast, men också att vara en manlig förebild och hur mycket jag tror att det betyder för väldigt många där ute i denna ibland normativt korkade värld. Min vän Staffan Taylor var konferencier för eventet. Jättekul att träffa honom igen. Men jag bär med mig från den här kvällen att man ska försöka att hitta sin inre Iceman, sina inre utmaningar och inte låta egna tvivel ligga i vägen för att förverkliga dem. Det tror jag är otroligt viktigt. Så vad har du för mål i livet och vad håller dig borta från att nå dem? Tack för att du har tittat.